Men man kan förmå sig själv att lämna allt tillbaka. Går det? Han sa att han hade läst sin bok, att det fanns tre saker som kan reducera människan till hennes rätta storlek. Havet, bergen och skogen. Så det är ner till havet, upp till bergen och in i vildmarken som gäller. Förstår du? Jag vet inte. Så tyst och jag gick in och hämtade en flaska till. Han sa att jag inte kunde få tillbaka den. Det som varit, att det bara var en fälla. Han omvände utmaningen till utmaningen och omöjligen. Och att han visste nu att han måste gå efter vad hjärtat sa hela tiden. Och aldrig gå och ljuga så här. Han hela tiden lyssnade på att hjärtat blir. På färjan över till Djurgården, den var svart där ute. Svart och vackert. En ensam näktergal. Sjön. Var tyst och det luktade unket från sjön. Jag går här varje dag sedan. Jag hittar mig själv. Tror jag. Satt oss på en bänk på stjärnorna. Luktade skärgården med tusen och tusen milda. Månen hänger rund och varm över natten. Och nu så, jag vet inte så. Jag vet bara att det är 10 år för sent att sluta nu. Yeah, yeah. Nothing I've lost for. Yeah.